6250 eller 6309 formen Y är lika med, jag skriver det, Y är lika med 2000, duplicerar med 1,2 och upphöjt till X. Är en modell för antalet bakterier i ett livsmedel efter X-din. Så vi skulle räkna med hur många procent ändras antalet bakterier varje dygn då. Så vi sa att den ökar med 20%, så det ska vara 20%. Om ni vill veta, det är från 1,2 minus 1 har vi 0,2. Eller från 100% till 120%, man kan säga så också. Jag ska bara ta bort det. Eller lika med 20%, som jag har skrivit innan redan. Bidrar, gör en värdetabell för x. Så värdetabell då, så har vi x där. I, så har vi 0, 2, 4, 6, 8 skulle det vara. Och så skulle vi ta i-värde när x är lika med 0, så har vi 2000. Det blir så 1,2 upphöjt till 0. Och den här är 1. Så har vi bara 2000 kvar. Så har vi 2000 där. Och det blir 1,2 upphöjt till 2. Så får vi, om ni ska räkna den med miniräknare, så har vi 1,2 upphöjt till 2. Multiplicerar med 2000. Så det är 2880. Där nu då. Tror jag kan ta fram min räknare där. Så att ni ser. Och den andra nu då. Så har vi 2000. Multiplicerar med 1,2. Upphöjt till 4. Det blir 4147,2. Så 4147,2. Upphöjt till 6. Om vi går tillbaka. Vi kan bara ändra den där. Upphöjt till 6. Får vi 5972, om man säger så. 5972. Så har vi 5972. Sen upphöjt till 8. Vi ändrar där igen, 8. Så har vi 1600. 8000 inte. 8600. Så ni ser här, om vi tar den här som är 2000. Det går bra också med 1000. Det går bra. 1000. 2000. 4000. 6000. 8000. Ja. Det var 2000 här, direkt där. Cirka 3000 då. När det var 2. Så har vi här. När det var 3. Cirka 4000. Mer än 4000. Och sen 6000. Cirka 6000. Det var 4. Väldigt nära. Och sen mer än. Nej, förlåt. Jag pratar in. Jag har gjort tabbe där. 3. När det var 4 då. Menade jag. När det var 4 så är det. Mer än. Så. Och där. Ungefär i alla fall. När det var 6. Det är nästan 6000. När det var 8 så.
nonsense där. Så. Skulle se ut så. Kan vi kan titta på eran vad heter den? Miniräknare. Meny. Har vi graf där. Så. Excel. Så skriver vi. Så skriver vi 2000. Multiplicerar med 1,2. Upphöjt till x. Så. Och då graf, sätter vi graf. X är där. Så draw. Så att den kommer så. Vill ni göra en tabell av det? Så har ni meny. Så väljer du tabell. Så. X. Och sen sätt F5. Trycker du F5 så att du vet. Start är 0. Inte. Sen end är 8. X är där. Sen 8 där. Och step är 2 den här gången. Så. Exit. Table. Så ser ni att vi har fått exakt samma som vi har fått innan. Där. Är 8 också. Mm. Och det ser ut som exit där nu då. Vill ni få bort den där table därför ni vill se hur grafen ser ut så ni går igen till meny. Går ni tillbaka till graf. Exakt. Så ser ni draw igen då. Ser ut så. Det är ungefär den som vi har gjort. Så, ungefär. Den går upp i alla fall.